skridskor idag. Det gick i alla fall. Väldigt härligt. Isen känns stabil. Det är många som är ute och promenerar, åker. Ja, helt enkelt myser på isen som en jättefin rekreationsplats. Och så är det dessutom strålande sol. Så Luleälven bjuder upp till absolut vackrast tänkbara decemberväder. Svårt att överträffa att ta sig fram med långfärdsskridskorna. Alldeles utmärkt fortskaffningsmedel. Isdubbarna hänger såklart runt halsen. Sparkar kommer man med också. Cykel såg vi igår. Härligt helt enkelt.